Då ska jag beräkna den här uppgiften och antingen så ser man direkt hur man kan förenkla det här. Annars gör man det stegvis för det blir väldigt stora tal om man utför den här multiplikationen och sen divisionen direkt. Jag ser att både 28 och 32 är jämna tal. Så jämna tal är alltid delbara med 2. 28 delat med 2 är 14. Och 32 delat med 2 är 16. Och jag ser att jag har jämna tal igen. Så 14 genom 2 är 7. Och 16 delat med 2 är 8. Nu går det inte att göra så mycket mer. Jag går på 15 och 75. Eftersom både 15 och 75 slutar på femmor så är de delbara med 5. 15 delat med 5, det är 3. Och 75 delat på 5, det är 15. Så där. Och sen har jag 3 där och 15. Och både 15 och 3 tal delbara med 3. 15 delat med 3, det går 5 gånger. Och 3 delat med 3, det går en gång. Så kvar här har jag då 1 multiplicerat med 7 och i nämnaren har jag 8 multiplicerat med 5. Så 1 multiplicerat med 7 det är 7. 8 multiplicerat med 5 det är 40. Så jag har 7 40 fyrtiondelar och sen ska jag ta bort en tjugondel. Den här måste jag då förlänga för att göra om den till delar. Så jag multiplicerar med 2 i täljare och nämnare. Så har jag 7 fyrtiondelar. Minus två stycken fyrtiondedelar och det här är detsamma som fem stycken fyrtiondedelar. Sådär. Och sen funderar jag, kan jag förenkla det här något ytterligare? Ja, det kan jag eftersom det här slutar på en nolla och det slutar på en femma. Fem delat med fem, det går en gång och 40 delat med fem, det går åtta gånger. Så det här är alltså en åttondel. Vi kontrollerar det här på miniräknaren. Nu är det lite kluttrigt, men det svarta är ju det jag ska slå in. Jag har 15 delat med 32 multiplicerat med 28 delat med 75 och sen subtraherat med en tjugondel. Och då får jag det här till en åttondel också.